Jag heter Andreas Axtrin och jag jobbar som Key Account Manager på SKF Motion Technologies. Vi ansvarar för SKFs mekatronikplattform och erbjuder marknaden de produkterna som går in under det sortimentet. Inom svensk industri idag så förekommer det väldigt mycket hydrauliska kontra lufttrycksdrivna system. System som är väldigt omoderna och som man vill gå ifrån. Man vill gå mot mer miljövänliga alternativ, mer energieffektiva system. Och då har ju vi på SKF elektromekaniska lösningar. Om man exempelvis först tittar på miljö så är ju elektromekanisk lösning mycket mer miljövänligt. Om man kollar på ett hydrauliskt system idag så drivs det av fossila bränslen. Och fossila bränslen, det vill man ju komma ifrån. Om man kollar på energieffektivitet, så om man tittar på hydrauliska system och pneumatiska system, puttar man in 100% så får man en output på 50%. Gör man likadant för elektromekaniska lösningar, puttar man in 100% så får man ut 80%. Ser man detta över tid så är det väldigt mycket pengar som man kan spara.